Sen hoppas jag att inte paltkoman sätter in. Det kan väl vara så efter lunch. Susie Schipper heter jag alltså. Är egentligen apotekare och jobbar till vardags på AstraZeneca i Södertälje. Men är sedan 2 år tillbaka också så kallad attitydambassadör i den här kampanjen som heter Järnkoll. Och jag ska prata idag, om ni ser det programmet så stod det egentligen att mitt föredrag skulle heta Min väg till ett framgångsrikt arbetsliv. Och det bestämde jag tillsammans med Åsa att det var en bra titel. Men sen när jag skulle sätta mig ner och förbereda det här så kändes det, vad då framgångsrikt? Det kändes så väldigt värderande på något vis. Någon slags lycka. Och vem avgör det? Och det blev ju inte riktigt som jag hade tänkt mig. Från början så hade jag tänkt mig en forskarkarriär och helst ett Nobelpris också. Så blev det inte. Och då började jag fundera på vad det är jag jobbar med nu inom ramen för Järnkoll. Så är min vision ett hållbart arbetsliv. Och därför bytte jag helt enkelt titel på det här föredraget till hållbart. Kampanjen Järnkoll, hur många känner till den? Ja, en del händer här. Och några av er har tagit material som kommer från kampanjen, för det är just en kampanj. Det är ett regeringsuppdrag, så den här kampanjen startade 2009. Och syftar till att öka kunskap och förståelse i samhället för psykisk ohälsa. Och visionen är att få ett mer inkluderande samhälle helt enkelt. Och därav parollen psykiska olikheter, lika rättigheter. Och kampanjen jobbar på många sätt. Har under åren gjort undersökningar, attitydundersökningar bland annat, och försöker mäta om attityderna förbättras med vårt arbete bland annat. Och kampanjen har tagit fram en hel del material som jag kommer prata om lite senare. Men motorn i kampanjen, det är vi attitydambassadörer, och vi är ungefär 350 personer över hela landet som har egen erfarenhet av psykisk ohälsa eller kanske som anhörig. Då är tanken att vi genom att vara öppna om våra egna erfarenheter bidrar till den här ökade kunskapen och förståelsen som är kampanjens syfte. Så öppenhet är på något vis nyckelordet i den här kampanjen. Och min historia då, om vi ska börja där redan, det heter ju Min väg till ett hållbart arbetsliv, så har min väg i arbetslivet varit ganska krokig. Jag har varit i arbetslivet nu i 20 år ganska exakt, tog examen 94. Men innan jag börjar med mig själv så ska jag prata om min pappa, för det är egentligen där min historia börjar. Han hade bipolär sjukdom, eller som man sa då, manodepressiv sjukdom. Och han pratade inte om det. Inte hemma och definitivt inte på jobbet. Så han var sjuk i perioder och till och med inlagd på psykiatrisk klinik. Men på jobbet hette det att det var något annat. Och jag upplevde att han bar omkring med skuld och skam över det här och isolerade sig och fick inte riktigt stöd i det han kände var tungt. Och jag under min ungdom var lite frustrerad och tyckte att han var lite för passiv till sina egna problem. Jag tyckte han skulle rycka upp sig och ta tag i det och sådär. Men sen när jag själv fick psykiska problem så började jag förstå vad han tampades med. Och har faktiskt också på då senare delen av hans liv fått en fantastisk relation med honom. För det var inte alltid så bra när jag var ung. Och jag fick den här sjukdomen då i arv. Det finns en stark ärftlig komponent för bipolär sjukdom. Men det förstod inte jag och inte någon annan heller förrän väldigt sent. Och det är också lite klassiskt att det tar i snitt 15 år av psykiska besvär innan man kommer till rätta med att det handlar om en bipolaritet. Det var precis så det var för mig, 15 år. Jag känner i den här kampanjloggan så vi inom Järnkoll försöker prata inte så mycket om funktionsnedsättningar utan mer om funktionssätt. Och där
tänker jag att den här bipolariteten, den har jag nog haft hela livet. Ett slags funktionssätt som det handlar ju om att man antingen kan få lite för höga energinivåer än vad som är riktigt bra för en själv, och sen kan man få för låga energinivåer och bli deprimerad, och så kan man pendla mellan de här tillstånden men också ha väldigt långa perioder av att man mår bra och inte har några symptom alls. Och jag tror att jag var ett ganska känslomässigt barn och hade kunnat bli sjuk även under min barn och ungdom. Men jag blev inte det. Jag tror min mamma bland annat, som på något vis var familjens klippa och liksom erbjöd struktur och såg till att det alltid fanns mat och man kom iväg till skolan. Och det gick ganska bra för mig i skolan och så där. Så att jag föll inte igenom, även om jag grubblade en del över det som pappa bar omkring på, så kände inte jag att jag hade det. Utan det var sen egentligen på tröskeln till arbetslivet, eller just när jag tog steget ut i arbetslivet, som jag första gången blev sjuk. Och det var då för 20 år sedan. Och då hade jag just fått en doktorandtjänst på Uppsala universitet och tänkte då mig att jag skulle bli forskare. Och det var nog många faktorer, dels den här så att säga ärftliga känsligheten, men också den stora omställningen det var ändå från att ha varit student hela sitt liv till att börja jobba och fungera i en sån miljö. Och jag hade en olycklig kärlekshistoria som ställde mycket på kant, och ja, många påfrestningar samtidigt gjorde att jag fick min första stora depression hösten 94 och blev sjukskriven och stannade hemma ett tag. Och min professor, som då var min chef, han funderade ju förstås lite på hur han kunde hjälpa mig att komma tillbaka, och han kom på då en idé som jag tycker är jättebra. Han tyckte att jag skulle få en mentor, så jag fick en gästforskare som hade kommit nyss till Sverige, som var verksam inom det området som jag också skulle forska inom. Och idén som sagt var, tror jag, är jättebra. Men just det här fallet blev inte så bra, för han var nog riden av prestationskrav och ångest själv och blev ganska frustrerad över att inte jag var den toppstudent som han hade förväntat sig. Så att den kombinationen blev inte så bra. Och då kan jag så här i efterhand se att om vi på något vis hade haft en slags rehabiliteringsplan med att man hade sett över hur gick nu det här, följt upp planen för återkomsten, så hade man kanske, hade vi gemensamt kunnat ändra och förbättra förutsättningarna. Men på något vis hade vi inte det, den uppföljningen. Men jag återkom successivt och tyckte ju kring sommaren där då 94 att nu är jag tillbaka igen, nu kör vi. Men sen hösten därpå 95 så fick jag en ny depression. Och då bestämde jag mig i den vevan att jag skulle hoppa av och sluta de här doktorandstudierna. Och det har jag inte ångrat. Jag saknade att jag inte fick någon disputationsfest. Men det jag tror jag bar med mig var en känsla av misslyckande. Det var liksom min första upplevelse av arbetslivet lite grann. Jag fick liksom en negativ sten i min ryggsäck som jag hade att förhålla mig till. Och jag upplevde också att jag hade blivit mycket mer stresskänslig. Jag började då, när jag hoppade av från den här doktorandutbildningen i Uppsala, så började jag istället jobba inom läkemedelsindustrin, som jag har blivit trogen nu många år. Och jag tyckte på något vis, jag var lite förvånad, för jag tyckte när jag gick i skolan, jag hade lätt för mig och tyckte det var roligt och jag var duktig så att säga. Och plötsligt kände arbetslivet kändes så mycket svårare på något vis. Och jag förstod inte riktigt på mig själv och mina egna behov. Ena dagen, eller ibland, så var jag full av idéer, väldigt utåtriktad, social, hög energi, motivation. Och andra dagar så vill jag helst inte prata med någon och bara smyga längs väggarna. Och jag förstod inte riktigt vad min plats, vad jag skulle hitta rätt plats i arbetslivet. Var skulle jag kunna arbeta bäst? Så jag tampades lite med de där frågorna. Och då var den här negativa misslyckande känslan nära till hands ibland.
Men jag höll i några år, ungefär 5 år, så jobbade jag utan att vara sjuk. Jag kände av svängningar och så, men behövde inte vara sjuk. Men år 2000, millenniumkrisen brukar jag kalla det för, då blev jag sjuk riktigt ordentligt. Andra gången kan man säga, om man räknar de två första depressionerna som en och samma gång egentligen. Och då hade jag jobbat ett tag, jag hade bytt företag ett par år tidigare och jobbade med inspektioner. Så jag var ute och reste en hel del och attachéväskan i högsta hugg och det var högt tempo och sådär. Men jag hade ju inspekterat ett tag och därför blev jag så överrumplad att det var vid ett tillfälle i januari 2000 på en inspektion i England där många saker gick emot mig lite grann. Så jag upplevde det nästan som en hårddiskkrasch. Den dagen så var det som att, och jag har fått en väldigt, vad ska man säga, fysisk upplevelse av depressioner, att det blir en upplogad fåra av negativa tankar i hjärnan som blir automatiserade i princip. De kör på och det är väldigt svårt att hitta av och på knappen där. Och den reaktionen gick över mig och i samband med det så får man också väldigt stark ångest och så. Så att det blev omöjligt för mig att gå tillbaka till jobbet dagen efter. Och crash, boom, så var jag sjukskriven igen. Och på det företaget så fanns det nog inte så mycket policies och rutiner vid den tiden. Hur man hanterar psykisk ohälsa och vilka steg. Det fanns inget stöd för chefen, tror jag. Och han var nog osäker och rädd. Och han ringde mig och jag tror han sa det också, att jag vet ju inte riktigt hur jag kan göra. Men han sa en sak som har fått en otrolig betydelse för mig, som jag har burit med mig hela mitt arbetsliv också. Och det han sa var: Susie, jag tror på dig. Ta din tid och kom tillbaka. Så i en mening så sa han liksom de tre livsavgörande sakerna som jag hade förlorat hoppet om. Han sa att han trodde på mig. Det gjorde jag inte själv. Jag var väldigt tveksam vid den tidpunkten om jag överhuvudtaget skulle kunna återvända till arbetslivet. Jag trodde det var kört. Jag trodde jag skulle bli sjukpensionär. Han sa att det fick ta tid och det hade jag ju erfarenhet av att det också gjorde. Och han sa kom tillbaka. Vilket var så skönt att höra, att han ville att jag skulle komma tillbaka till hans jobb. För det var ju också den tanke man fick först, att nu vill de ju inte ha mig tillbaka på det här jobbet längre. Nu gäller det att hitta något annat. Så att det blev den medmänskligt utsträckta handen blev väldigt betydelsefull för min återkomst. Och då fick jag chans där då att komma tillbaka successivt. Det tog ganska lång tid egentligen den här gången, för det har jag också upplevt. De första gångerna återhämtade mig på ett par månader. Nu tog det nästan jag var nog sjukskriven ett halvår och sen tog det ytterligare ett halvår innan jag var tillbaka, kan man säga. Och ska vi se vad jag skulle säga om det. Jo, då fick jag ju alltså chansen att komma tillbaka successivt, pö om pö, i arbetstid. Från att ha varit hemma då på heltid så började jag jobba 20% och trappade upp det på mina egna villkor. Och fick också arbetsmängden och ansvarsbördan successivt upptrappad. Så att det var lite som att vara ny på jobbet helt enkelt. Och jag hade en väldigt stödjande omgivning, kändes det som. Man kan ju vara väldigt hudlös när man kommer tillbaka. Och jag var där och hälsade på en gång innan jag började komma tillbaka. Och det var en kollega som sa, i all välmening så sa hon ju till mig att jag tycker bara du ska tänka på semestern. Och jag förstod ju att hon ville mig väl och hon ville att jag skulle tänka på något som var positivt och som gjorde mig gott. Men samtidigt studsade det lite mot min hudlösa
kropp på något vis. Man är lite brännskadad nästan. Och jag kände att oj, jag kan inte ens glädja mig till en semester, och fick skuldkänslor och sådär. Och kände att jag var lite för skör för att komma tillbaka. Men jag bär ändå med mig att hon ville mig väl. Så även om jag inte riktigt kunde ta hand om det, så känner jag att hon stöttade mig. Så jag jobbade på. Det här var då år 2000, år 2001 var jag tillbaka ungefär. Och 2002 så bytte jag företag lite på grund av att jag bildade familj och inte ville vara ute och resa så mycket. Så jag fick en tjänst som handlade mer om internt arbete. Och där jobbade jag också på, hade den här känslan av att det är lite tungt och vad är min roll? Och, ja, tänk att liksom redan vid 25 års ålder längta lite till pensionen. Nu hade jag ju hunnit bli lite äldre då, år 2001. Jag var i 30-årsåldern. Men upplevde också det här stresskänsliga och min upplevelse av mig själv som inte så konstant, så att säga. Och den diagnos jag hade fått vid de här depressionerna var utmattningsdepression då. Och det är ju det var en form av utmattningsdepression, men den var kopplad egentligen till det här bipolära funktionssättet, har jag förstått i efterhand. Tredje gången jag blev sjuk, då hade jag också precis bytt jobb, och jag insett det att stora omställningar i livet innebär en ökad påfrestning och risk, lite hög risk för mig. Samtidigt så vill man ju göra nya saker i livet, så man får inte hämmas för mycket av det. Men det var 2008 då, hade jag precis bytt jobb och börjat inom ett nytt område som var nytt för mig, och det var väldigt, de hade ju rekryterat mig för att de hade hög belastning, folk var stressade, och det fanns mycket som behövde göras. Och jag blev snabbt väldigt stressad i det. Och kände hur det här depressiva reaktionsmönstret tog över. Och det gick rätt snabbt, och den chef jag hade då, hon reagerade inte så positivt, eller hon reagerade negativt. Hon blev orolig förstås. Hon var säkert pressad uppifrån och från alla håll på att leverera det hon skulle, och hade rekryterat mig med höga förhoppningar, och så gick det inte så bra som hon hade hoppats. Så hon, och också en väldigt snabb och lite otålig person som vill se resultat snabbt. Så hon tänkte högt och började fundera på om jag verkligen var rätt person för rätt plats, eller rätt person på rätt plats, och om jag skulle göra något annat och så. Och då kände jag ju väldigt rädsla för att förlora jobbet, helt enkelt. Och någonstans är det ju nästan existentiellt att man utesluts ur gemenskapen, så att säga. Så det där blev en tung börda att bära, och jag blev nästan lite rädd för henne. Så fort jag mötte henne så började jag gråta när jag skulle prata med henne. Så vi fick ju grus i maskineriet, för då reagerade ju hon ytterligare liksom, vad är det här? Och den gången så var det nog tack vare den här permen i bokhyllan med en policy och rutiner för hur man hanterar sånt här som räddade mig. För då fick jag möjlighet att delta i en sån här så kallad rehabprocess. Och då fick jag träffa inte bara min chef, hon var med, men det var också en person från HR, ett skyddsombud, företagshälsovården och även en representant från Försäkringskassan. Det blev ett mer neutralt forum där jag kände mig lite stöttad också, så att jag kunde hålla ihop bättre och tänka mer konstruktivt kring hur jag skulle kunna komma tillbaka. Och jag skulle få chansen att komma tillbaka även här. Och jag fick en ny chans, och det var egentligen precis samma så att säga, formel som gångerna tidigare. Att komma tillbaka successivt, just vad gäller trappa upp arbetstiden och arbetsbördan och ansvaret och så. Och det fantastiska var att när jag då började komma på banan, så återfick min chef förtroendet för mig, och jag återfick förtroendet för henne.
Och hon har sen faktiskt varit min allra bästa chef. För hon har behandlat mig som alla andra medarbetare, velat stimulera, motivera, utveckla mig. Samtidigt så har hon skapat ett tryggt klimat för mig där jag har vågat vara öppen och komma till henne väldigt tidigt och säga att nu börjar jag känna att jag inte mår bra. Och då har hon varit väldigt snabb med att säga, ja men då tar vi bort just den här arbetsuppgiften just nu. Vi prioriterar ner det här. Och det har då lett till att jag har kunnat ganska snabbt komma tillbaka. Bara på en vecka eller två. Och det var också i den här vevan då, sista gången nu som jag hade en rejäl depression. Som jag också fick rätt diagnos. Och det tror jag har varit väldigt betydelsefullt att jag började förstå vad det här handlade om. Ja, men det var ju en del av mig, både det här introverta och det här energihöga extroverta. Och jag förstod att jag behövde försöka hitta ramar inom vilka jag skulle hålla mig för att må bra. Och jag tror kombinationen då av att jag har förstått mer om hur jag fungerar och vad den här sjukdomen innebär, eller det här funktionssättet, och att jag också har fått en trygg miljö på jobbet där jag har vågat vara öppen. Förr när jag inte visste så mycket, jag vågade inte prata om det här, då körde jag ju på tills kaklet dunkade i mig och så kraschade jag och det tog månader att komma tillbaka, uppemot år. Medan jag nu då, när jag förstår också, jag ser själv tidiga signaler, och det är just det som Lisbeth pratade om, sömnstörningar, att man inte kan koppla av tankar på jobbet när man kommer hem och så vidare. Och kopplat också till mig att jag känner att jag får ett mer negativt filter som jag ser världen i. Och när jag då vågar lyfta det på ett tidigt plan och få hjälp med att avlastas, Så rättar jag upp mig ganska snabbt. Så det är ju som dag och natt för mig förstås att kunna hantera så här. Och det har också lett till att sen jag fick diagnosen och sen jag har haft den här bra arbetsmiljön så har jag inte behövt vara sjukskriven. Jag har känt av svängningarna, jag har ibland fått gå till läkaren och fått höja dosen och så vidare på mitt läkemedel. Men jag har kunnat funka. Och det har gett mig nytt hopp. Och jag har också insett att arbetslivet är ju för mig både en riskfaktor. Det är här jag lätt blir belastad. Men det är också en friskfaktor. Och att jag mår väldigt bra av att ha ett jobb. Både för meningsfullheten att göra någonting som är av betydelse för fler än mig själv. Och det ger mig också en struktur rent fysiskt som jag tror är väldigt bra för att må bra. Och kollegor, social miljö och så vidare. Man brukar ju också prata om psykisk hälsa i form av KASAM, känsla av sammanhang. Och det handlar om tre komponenter. Man ska känna att det ska vara begripligt ens sammanhang. Man ska förstå det. Och man ska kunna hantera det. Och det ska vara en balans mellan krav och kontroll, eller krav och resurser. Och sen ska det också vara meningsfullt. Och där någonstans så handlar det för mig om att vara lite grann. Och då handlar det om både... Ja, jag har kommit på en liknelse också för det här. Jag tycker i grunden egentligen inte att bipolariteten är en sjukdom, utan det är just ett psykiskt funktionssätt. Sen kan man bli sjuk av det, för att det är där man har lite sina killeshäl. Någon annan har ett svagt hjärta och blir sjuk där när man kör på för hårt. Men jag har väldigt rörliga leder, så jag är ganska vig i mina leder. Och det kan göra att jag lätt hamnar i extremlägen i mina leder. Och då får jag problem till exempel med knäna. Det gör ont i knäna på grund av den här överbelastningen som de här extremlägena ger. Och jag har kommit på att det är väldigt mycket så också med mitt psyke. Att jag är ganska vig i mitt psyke och hamnar just lätt i de här extremlägena, och där blir jag överbelastad och får smärta. Och då är det en psykisk smärta istället. Så det där har hjälpt mig att se lite också, förstå både vad jag behöver göra själv för att må bra och vad jag behöver av omgivningen.
Ska vi se här. Och där kommer vi väl in lite på det här med hjälp och självhjälp. För den här resan då med 20 år i arbetslivet och 20 år av återkommande psykiska besvär, så har jag både genom att lära mig själv och få självinsikt om sjukdomen förstått vad jag kanske behöver hjälpa mig med. Och arbetsgivaren har i många fall varit stöttande i den processen. Jag har bland annat fått subventionerad terapi. Jag har gått både i sån här samtalsterapi och det som heter KBT, kognitiv beteendeterapi. Och jag tycker det har varit två väldigt bra komplement. Den senare terapiformen är ju, vad ska man säga, mer handlingsinriktad på att man ska lära sig att hantera tankar och känslor och på så sätt kunna fatta mer konstruktiva val och hantera livet mer konstruktivt. Och i den andan har jag också sen fortsatt själv med att till exempel praktisera mindfulness och yoga och så, som också handlar om att på något vis få kontakt med sitt sinne och kunna hjälpa sig själv. Men jag har också förstått hur viktigt det är för mig, till exempel med sömn. Och att jag som egentligen är en nattuggla och alltid har älskat att vara uppe på nätterna och så, jag har insett att det har ett pris och att jag behöver, för att jag ska må bra, vara lite mer disciplinerad. Sen går jag på fest i alla fall och kan då dagarna efter känna av att jag mår dåligt. Men nu vet jag liksom också vad det beror på, och då behöver jag inte bli så rädd. För förut blev jag alltid väldigt rädd när jag kände att jag började må dåligt, för jag var rädd för att hamna allt för långt ner. För då blir det ju till slut ett livshotande tillstånd. Så man kan ju, jag har fått frågan ibland, ja, men vems ansvar är detta då? Vad har man för ansvar som medarbetare eller den som mår dåligt? Och vad har arbetsgivaren för ansvar? Och jag har märkt att båda parter kan känna sig på något vis väldigt tyngda av att de tycker att det bara är mitt ansvar. Så kan individen som mår dåligt känna, och så kan chefen känna. Och jag tror ju någonstans att sanningen ligger ju i samverkan och i mötet mellan. Så att för min del så försöker jag numera då ta ansvar genom att vara öppen. Och det min arbetsgivare då har tagit ansvar för är att möjliggöra den öppenheten genom att, när jag då är öppen, ta emot mig och hjälpa mig och inte bara stöta bort mig. Så det bygger ju på tillit och förtroende. Och det är ju lätt för mig också nu då att säga det, kanske efter 20 år. Och nu har jag samlat på mig väldigt många positiva erfarenheter också. Så den här initiala negativa misslyckande känslan har ersatts av att jag faktiskt kan det här. Jag klarar av det och jag trivs i arbetslivet och funkar där. Så att det var någon, jag tappade en liten tråd där. Ska vi se här. Jo, vi pratade om ansvariga. Precis. Och att jag kan våga nu, eller att det är mycket lättare för mig förstås att vara öppen, som har de här positiva erfarenheterna nu och som känner att jag har chefer, både nuvarande och föregående, som skulle kunna ge mig positiva vitsord. Och jag har också en större insikt i vad det här är, vad den här psykiska ohälsan jag har drabbats av är för något. Och vet man inte det, så är det ju också kanske rätt svårt att ta sitt ansvar. Om det är första gången man mår dåligt och man inte förstår alls vad det handlar om, så kan det vara svårt. Så att någonstans där vädjar jag också till en viss förståelse att det kan vara svårt att ta sitt ansvar när man mår dåligt. Så för att sammanfatta faktorer som har bidragit till mitt hållbara arbetsliv, så står ju öppenheten högst på listan. Det är liksom där som jag kan få hjälp. Och sen tror jag någonstans också den verkar
friskgörande. Jag märker det när jag pratar om det här, så är det ju massor av andra människor som har liknande erfarenheter. Jag är inte alls ensam i det här och jag får väldigt mycket stöd. Tillfälliga anpassningar. I mitt fall handlar det ofta om då en slags avlastning rent arbetsmässigt. Nerprioriteringar eller omförflyttningar av arbetsuppgifter som inte behöver vara så stora för att det inte har gått så långt än. På vårt jobb så har vi också infört något som vi kallas, ja, vi slänger oss lite med något svängelt, vi kallar för workload-möten. Men varje måndag så träffas vi i arbetsgruppen. Vi är 12 personer som jobbar med likartade saker fast vi har ansvar för olika produkter. Och då har vi delat in oss i 2 små grupper och vi träffas i de här grupperna varje måndag, och där finns det då möjlighet att berätta, eller där berätta vad vi har på våra bord, vad vi har för arbetsuppgifter, och där får man också säga om man skulle vilja ha hjälp, att man känner att man har för mycket och att man inte hinner det som var tänkt. Och då kan det vara så i den här arbetsgruppen att det är någon annan som säger, ja, just den här veckan har inte jag så många leveranser, jag har faktiskt en lucka så jag kan hjälpa till. Och det där tror jag skapar ett slags gemensamt ägarskap över arbetet som jag tror är väldigt bra också, om snacka medarbetarskap. Och sen kan det också vara så då att ingen har den här tiden att täcka upp. Ja, men då blir det här forumet där vi lyfter att nu har vi det för mycket i arbetsgruppen, och man kan ta det till en chefsnivå istället för att man som individ går och bär på att jag hinner inte med, jag orkar inte. Att man går och bär på den känslan för länge utan att säga till. Delaktighet pratade ni om när jag kom i morse här och hur viktigt det är. Och på vårt jobb så jobbar vi med lean och med ständiga förbättringar. Och där har vi också en gång i veckan ett möte, ständiga förbättringar. Och jag tycker hos oss har det blivit en väldigt bra plattform just för delaktighet. För det har blivit en kanal när man känner att nu så är det något som inte funkar på jobbet. Ja, då tänker man till hur skulle vi kunna förbättra det. Och så lägger man ett förslag, och det finns en struktur och en process för hur vi tar hand om de här förslagen. Så man känner inte att man bara stoppar en lapp i en låda och att det försvinner. Utan vi har verkligen en bra kultur kring det där med ständiga förbättringar. Och det tror jag är hälsosamt för oss alla. Förebyggande hälsovård, det handlar ju då om att identifiera de här riskerna och tidiga tecknen som vi har pratat om. Hela vår arbetsgrupp har ju varit stressad. Det var därför jag rekryterades. Så att vi har alla fått gå en gemensam stresshanteringskurs också, som tror jag var väldigt bra för oss. Vi lärde oss om stressreaktioner och det här kamp- och flyktmekanismerna som drar igång. Och vad är det? Jo, det är ju rädsla. En rädslokänsla. Och vi fick uppmaningen att när vi kommer till jobbet och möter varann så skulle vi inte säga jag är så stressad idag. För när man säger det så är det lite som att man vill dra ner rullgardinen. Jag har inte tid, jag är så stressad idag. Men vi uppmanades istället att säga jag är så rädd idag. För dels händer det någonting inom en själv. Man måste reflektera, men vad är jag rädd för då? Och i mitt eget fall så började jag ju faktiskt fundera. Jag sitter här och jobbar med papper. Det kommer ingen björn bakom mig och ska äta upp mig. Och det ligger ingen patient och dör. För det tycker jag är ett legitimt skäl att bli stressad. Så att för min del var det ganska frigörande att känna att ja, men det är inte, hänger inte, liv och död hänger inte på det här, den här arbetsuppgiften och den här. Så att mina axlar åkte ner. Och sen så tror jag också att det bjuder in att när man säger att man är rädd istället för stressad, så är det ett sätt att kommunicera. Och då uppstår ju snarare frågan, hur hjälper vi varann? Hur stödjer vi varann så att vi kan bli av med den här rädslan? Och hälsofrämjande friskvård, det här med att det jag måste nämna också,
Det har skrivit här mood scale på förebyggande. Det är just egentligen det här om att identifiera tidiga varningssignaler. Och jag har blivit ganska bra på att göra det hos mig själv. Men på mitt jobb så har vi infört det nu i såna här chefsavstämningar. Att alla medarbetare ska pricka in sig själv på en skala. Och det är en 4-5 frågor kring psykosocial arbetsmiljö. Och just av karaktären, har du sovit? Har du haft sömnproblem den senaste månaden? Eller tar du hem tankar på jobbet och inte kan släppa dem? Och den kalibern på frågor, så att man varje gång man har en avstämning med chefen prickar in lite vad man är och diskuterar det, se om det ändras, om man förflyttar sig till den rödare delen av skalan, och i så fall så ska man faktiskt också åtgärda, göra några åtgärder och följa upp och se om det har effekt. Hälsofrämjande friskvård. Hos oss har vi möjlighet till just den här fysiska träningen till exempel, och det finns mycket annat. Tid för återhämtning är ju svårt. I en slimmad organisation så erbjuds det inte riktigt naturligt. Men där har bland annat då mindfulnesskurser och sånt gjort att jag har i alla fall själv lärt mig tekniker för det där. Nu börjar jag, tiden går väldigt fort, så jag tror jag fortsätter här. Så öppenhet, ja. Det är inte oproblematiskt. Det har blivit lätt för mig. För mig har det blivit en frisk faktor. Men det är ju faktiskt så att statistiken säger att personer som har besvär med oro och ångest och nedstämdhet, det är lägre andel av dem som har jobb, de har lägre lön och de diskrimineras. Så det finns ju risker. Det finns ju en anledning till varför folk inte vågar prata om det här också. Och ändå så tror vi ju i Hjärnkoll att vägen framåt är öppenhet, att våga prata om det här. Och man kanske måste lyfta bort strålkastaren från den personen man tycker skulle ta sitt ansvar och våga prata, till att fundera på hur kan vi skapa ett öppet klimat där man vågar säga som det är. Det finns en forskare som heter Graham Thornycroft som har definierat stigma, för det är väl det handlar om. Det är tabu och stigma, stigmatiserat att prata om det här. Och han menar att stigma beror på tre grundproblem. Dels är det ett kunskapsproblem, att man inte har kunskap om någonting. Och det i sig leder till ett attitydproblem, fördomar helt enkelt. Och i slutändan kan det också då leda till ett beteendeproblem och i värsta fall då diskriminering. Och jag känner att, eller jag tror det är så att när man drabbas själv av psykisk ohälsa, så finns det en väldigt stort mått av självstigmatisering. Jag upplever det själv bara att när jag för 20 år sedan fick min första depression, så hade jag ingen kunskap om vad det var. Jag förstod inte det. Och det ledde till att jag hade en väldigt hård attityd mot mig själv. Jag nedvärderade mig själv och tyckte att det här berodde på att jag var omogen och karaktärslös och värdelös. Och det ledde också till att jag betedde mig diskriminerande mot mig själv, kan man säga. Jag isolerade mig, drog mig undan och kunde liksom inte göra sånt som fick mig att må bättre igen. Medan jag nu idag, när jag har mycket mer kunskap om det här, också har en helt annan attityd till mig själv när jag börjar må dåligt. Jag har en mer accepterande attityd och i någon mån också mer kärleksfull attityd, som gör att jag kan ta hand om mig själv på ett bättre sätt. Och då behöver jag inte liksom isolera mig och gå undan och bete mig diskriminerande, utan jag vågar vara öppen och få hjälp i de här situationerna också. Oj, nu gick det fort. Men för Hjärnkoll har då tagit fram lite material som jag ser att några av er redan har tagit. Det finns mer där på bordet nere som är som en hjälp och verktyg för er och för arbetsgivare och kollegor att skapa öppenhet kring de här frågorna, att jobba med öppenheten. Den ena heter Så gör du som chef och den andra Så gör du som kollega.
lättlästa böcker, och det finns också ett studiehandledningsmaterial till som gör att man kan faktiskt läsa de här lite i studiecirkelsform, vilket jag verkligen skulle rekommendera. För jag tror att det är en sak att man läser och tänker det här är bra, men sen så ska man också komma igång och göra någonting. Och då tror jag att bryggan där är att börja prata om det och diskutera. Och man kan läsa dem nästan som en studiecirkel i en chefsgrupp eller en medarbetargrupp. Och det tror jag är verkligen en teambildande aktivitet, om man tänker på hur mycket vi kastar oss i lianer och bestiger berg och så tillsammans. Så tror jag att där finns en guldgruva. Ja, sista bilderna här nu ska bli kort och koncist. Vi hör ju varje dag det här med psykisk hälsa, ohälsa ökar igen och sjukskrivningarna i det här ökar. Och det är säkert många faktorer som bidrar. En del kanske är det här faktiskt att man faktiskt vågar vara mer öppen nu och säga vad det är. Att det som var psykisk ohälsa förr hamnade i ont i ryggen eller någon annan åkomma. Och det kan man ju, man kan ju få också fysiska smärtor av psykisk ohälsa. Men jag tycker också det känns på något vis självklart att om man jämför dagens samhälle, dagens arbetsliv med det för 50 år sedan till exempel, så hade vi ju, förut jobbade vi mer med kroppen som vårt arbetsverktyg, och idag är ju mycket större utsträckning hjärnan som är vårt främsta arbetsverktyg. Och dagens värld också, det är inte så många år som vi har varit så vad ska man säga, digitaliserade och uppkopplade och får så otroligt mycket intryck till oss varje dag. Världen är ju rätt så komplex, så vi träffar lika mycket folk på en dag som man kanske förr träffade på ett helt liv. Så det är inte så konstigt tycker jag ändå att från att vi har haft belastningsskador i kroppen så har vi nu belastningsskador i knoppen. Och vi har blivit ganska bra på att hantera den fysiska arbetsmiljön, så nu är det väl dags då för den mentala. Och där tror jag, och Hjärnkoll-kampanjen, att det här med öppenhet är liksom nyckeln och en viktig faktor i att skapa ett hållbart arbetsliv. Så det hoppas jag att ni tar med er och vill verka för öppenhet och ta hjälp av det här materialet som Hjärnkoll har tagit fram. Det är helt gratis, man kan beställa det på nätet och ladda ner det också för den delen. Jag tror man betalar portot bara. Så det var det. Tack för mig. Nu höll jag tiden väldigt noga, men om det är någon som vill ställa någon fråga så tror jag vi har tid med det. Tack.